Det är med så rart. Tack, där tar jag hand om. Idiot, hans pappa är ju död. Pojkar, nu får vi raska på här. Sillbullarna kallar och chefen sura. Han ser ut som en mörkla doppad ättika. Så, Gunnar, kom nu. Hörs jag bra? Jag hör bra. Hörs jag? Jag hör bra. Kör ut och starta. Kontakt! Kontakt! Han åt ju en bit i lörs. Åja, det såg inte så morskigt ju heller när du gick upp igen första gången efter ditt haveri. Åja, jag åt lunch i alla fall. Så du fick upp igen, ja. I första dykningen. Stig till 2000. Höj 2000. Gör en looping åtföljd av en topproll. Uppfattat. Nå, hur kändes det där då? Bara bra. Gör en halvroll. Den där marschkolonnen, höger 4-5. Bra, gör ett låganfall på den då. Imorgon flyger ni på